Camilla Wernersson lär mig allt hon kan om rallycross. Och det är inte lite det. Olle får hjälp av Johan Wiman och testar Future-mopparna Zoomer och... Madass. I'm a madass. I det lämpade verkar Allan stöta på problem. Den ska ta fast dig. Jag har inte gjort någonting, jag lovar. Hej och välkomna alltså. Och jag vill inte vara, den som är den, va. Men man ser ju dem som är ute och åker. På en rak sträcka så ligger de i som 17. Och så kommer de till någon fast situation. En kurva eller rondell eller korsning. Tvärbroms och så börjar de vela. Och det är bara amatör. Va? Men jag, va, jag är hela tiden kreativ. Hitta lösningarna, va. Effektiv körning. Det är jag. Man skulle vilja ha såna där tricks i sin arsenal. Camilla Wernersson är rallycrossförare. Hon är en av de bästa i Sverige i sin klass, med tusentals mil på bana bakom sig. Hon är praktiskt taget född bakom ratten. Ja, jag fick bilen utav pappa, en bubbla, när jag var, nästan 11 år då. Så snodde han grannens åker, så gjorde vi en bana där ute. Så åkte jag och min lilla syster och kom hem från skolan, så åkte vi bara nonstop tills mörket föll. Man får ju börja köra det året du fyller 15 i folkrace. Och det året du fyller 16 i rallycross. Det var ju inte många junior tjejer då som körde bland killarna som vann tävlingar. Nej. Så att jag körde bara 5 tävlingar första året och då vann jag 3 utav dem. Så det är ju kanonbra. Varför är du så bra? Det är nog sen åker när jag väl var. Camilla har aldrig varit med om en allvarlig krasch på banan. Här värmer hon upp lite innan jag ska få åka med. EU-mopeden man är ute och glider på igen nu. Det är alltid lika trevligt. Framtidens mopeder är redan här. Honda Zoomer, fyrtakt, elstart, automat, kallas för mopparnas stadsjeep. Eller är det Sachs Madass som är framtidens moped? Fyrtakt, elstart, manuell fyrväxlad låda bjuds det på. Och första mopeden att köra skiten ur är Honda Zoomer.
sitter liksom med knäna lite uppdragna. Så om man är så här 2-3 meter lång och ska köra den här, då tror jag man får knäna ganska långt upp i ansiktet. Men för mig som är under en meter går det bra. Men den är helt klart skön att köra, Zoomen. Lite gubbskön rent utav. När man möter en EU-moped ska man alltid hälsa. Så här låter också många gräsklippare. Känslan att dra iväg på Madass går inte på något sätt att jämföra med att åka Zoomer. Fruktansvärt obekväm att köra. Kommer man upp lite grann i varv så bara skakar hela mopeden. Och det är ungefär som när man kör gräsklippare och händerna på gräsklippare så händerna domnar bort. Så är det med fötterna, stjärten och händerna. Hjälp, foternördarna kommer! Men vad sa du nu? Vilken var det som var häftigast? Den här. Du kör Madass alltså. Är det sådär som alla har det? Är det inte annorlunda? Tummen upp för Anna. Det har ju gått lite knackigt för Madass hittills i det här testet. Så det kanske var skönt med lite hjälp från ovan. Nu har jag lånat mopederna en liten stund här för att dra till en kompis. Han heter Johan och han... Jag tror inte att han har kört så himla mycket moped, men han ska köpa en moped. Tja! Hallå! Hur är läget? Det är bra. Här är Zoomer. Ja. Och här är... Madass. Jag tror Timbuktu skulle lätt kunna köra en king på en sån här. Och så tror jag till och med att Darin skulle kunna köra på en sån här. Okej. Okay. Faktiskt. Och det säger lite, Timbuktu och Darin är ju väldigt olika personer. Mm. Men jag tror att det här är en riktig popstjärnemoped. Jag tror att det kostar 15 000. Ja. Vad kostar den där? Jag tror den kostar typ 23. Ja, det är det inte värt. Nej, men det är det inte. Jag kan tänka mig att Madass kommer få ett annat smeknamn i fortsättningen och det är den så kallade punkkrossen kommer det kallas. För den här sitsen är sjukt obekväm alltså. Zoomer är en helskön moppe att glida runt med ett stort minus. Den går inte att skjutsa med. Och visst är den egentligen mer lik en skottkärra än en stadsjeep. Det blir tre doftjoner. Madass får bara en doft, Jonas, och det är enbart för att folk kollar på när man åker runt med. Ja, ja, gud ja. Vilket, vad hände för någonting? Nej, det var så jävla halt där så att när jag började bromsa där så fick jag sånt fäste rakt in i däckerna. Hur kändes det? Ja, jag har aldrig heller snurrat så att... Inte? Nej, nej, nej. Oj, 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 oj. Jaha, vad är det kvar av den här vagnen nu då? Ja, det är nog bara vända rätten och... Tror du? Mm, ja, jag tror inte det tog någon stryk så. Men det är så konstigt för att när man snurrar med en bil, om man skulle ha sett den här olyckan ute på gatan, då hade du varit skräp av föraren bara, eller ja, hur? Gud ja. Nej, men det är ju skyddsburen, ser du ju.
Det går ju en bur runt hela. Ja. Du ser ju rörerna där. Du sitter helt fast och du är i en bur, så ja, egentligen kan de liksom hålla nej, på. Nej, nej, nej. En del får ju problem med nacken bara när det slits så fram och tillbaka. Sen har jag en stol som, det är ju öron på den. Ja. Så man slår inte så med huvudet. Ja, jag trodde inte att jag skulle rulla två varv, för jag tyckte inte att det gick så fort. Nej. Men... ett var ju typ med nosen fram. Var det? Ja. Ja. Det var som volt. Ja, då fick det väl se en pärla där då. Nu var skönt. Nu kan du fråga varför vi kan få en ny bil. Ja. Ja, det är jag. Jag har rullat. Vad sa han? Nej, de är på väg nu. Han var kvar på jobbet. Hon är duktig att köra, Camilla. Hon kör fort och aggressivt. Ja, alldeles för aggressivt. Ja, jag får inte hända bara sånt här. Först tänkte man sig... man hann tänka sig... jaha, nu ska hon snurra också. Som att, nu ska, att det är lite så man gör när man kör. Ja, då är det lite mek. Ja, det är lite mek, ja, men... det gillar ju du. Ja. Nu har du ju precis snurrat. Hur kommer du känna nu du ska ut och köra igen? Ja, egentligen så ska man ju bara glömma och gå vidare med en gång, så att ja, man inte är rädd där nästa gång, utan det är bara hålla i men nästa gång också. Men däremot så kommer jag också känna nu varenda... ja, just det. Hur halt det och ta det lugnt första varven. Det är bara att gasa på igen. Mm. Kan vem som helst bli snabb bilförare? Jag vet ju att det är många som har åkt och harvat där på banorna i så många år, men aldrig får det sista ändå. Nej. De kör bara för att det är så himla kul. Ja. Tar sig aldrig någonstans, så att jag tror inte att alla kan bli bra. Jag skulle vilja lära mig att köra lite smidigare, kortaste vägen, effektivt. Kan du lära mig det? Absolut. Vi tar och byter om en gång då. Titta. Va? På en timme. Det är ju som magi det här. Ja. Den är inte snygg men... nej men den ser ut som... han är en trollkonstnär din farsa alltså. Okej, nu ska du visa mig snabbaste vägen genom en bana. Mm. Hur som helst har jag inte lärt för någonting, utan jag har bara tyckt att det har varit väldigt, väldigt otäckt. Du måste försöka vara lite mer pedagogisk. Mm. Jag är bara väldigt, väldigt rädd. Du ligger hela tiden på tvåan, eller? Ja, hela tiden på tvåan. Okej. Okay. Varför vill man ligga på ställ för? Ja, men det gör det automatiskt om något. Okej. Okay. Annars åker det så här liksom. Oh. Det gäller sen också att du... det gäller att komma med så lagom bra fart in i kurvan. Oh. Fast ändå inte för fort, för att det gäller att du har farten med dig ut. Vänsterbromsning? Mm. Jag har aldrig gjort det. Varför det? Det låser bakhjulen. Ja, men det kan jag väl göra genom att högerbromsa bara. Jo, men du vill ju ändå ha driv. Du vill ändå att det ska driva så. Så att jag har driv på framhjulen. Mm, och bromsar i bak. Ska jag prova eller? Mm, tycker jag. Nu du, mm, kan det hända vad som helst. Ja, jag är lite nervös här faktiskt. Är du? Ja, men jag kommer köra jätteförsiktigt. Mm. Ja, jag är nervös ändå. Gentlemen, start your engines. Strax ser ni min debut på rallycrossbana. Men först går kampen om sportbilen vidare. Dagens tävlingsmoment innehåller körning i stadsmiljö, men också förarnas sociala kompetens sätts på prov.
Då blir det extra spännande att se lag Jonsson Johansson som har varit på enskild samtal hos Sean. Tre nybörjare vid ratten och tre färska instruktörer. Tre lag som kan vinna en fet svart sportbil. Det här är De lämpade. Det är några kriterier som måste fungera för att ett samarbete mellan handledare och elev ska funka i bilen. Och det är hur stämningen är, initiativtagande från handledare och elev och självklart tålamodet. Och tålamod, det är det som ni är bäst på just nu. Stämningen, den varierar. Den är bra emellanåt och emellanåt försvinner. Och det finns ju en orsak till att stämningen försvinner. Vad kan det bero på, tror ni? Jag tror största orsaken är att det är en tävling. Så då kan man bli lite pressad. Vad enkelt det var att prata med dig, hörde du. Du tog orden ur min mun. Ni är väldigt tävlingsinriktade. Jag har pratat om att jag ska försöka glömma bort det. Bra. För att man skrattar ju när man ser ibland. Tycker ni sköter det jättebra och jätteroligt ihop. Men det är inte alltid man får se det. Och det är det man vill. Även när ni kommer in i väldigt en främmande uppgift. Att inte den ska ta över gör att stämningen försvinner. Är ni med? Mm. Jonsson Johansson, känner ni er trygga nu efter samtalet? Och dagens tävlingsmoment består av hemligt, men ni kommer få veta vad ni ska göra när ni har placerat er i bilen. Varsågoda. Tack. Nej, det är en skrapa. Hej, det regnar. Skulle jag kunna få låna din dotter? Hon kan köra mig till tunnelbanan här. Funkar det? Det börjar regna. Snälla. Jo, snälla, snälla. Det var jätteschysst. Jag blev lite bedövd. En liten stund kände jag igen honom. Sara gav mig en armbåge så jag fick ge mig av. Det är tunnelbanan, den ligger där borta tror jag. Okay. Så om du kunde köra mig dit vore det jättebra. Okay. Lite stressad är jag, men det är okej med dig va? Mm. Schysst. Bra, då kör vi då. Precis, så det är den vägen. Då kör vi till höger där borta. Nej, men det är perfekt. Ja, det är bra. Nu är vi igång. Ligger här borta någonstans. Så det är bara gasa på. Och jätteschysst av det Sara, för att jag var lite stressad. Jag ska iväg till tv-huset här nämligen. Så ska vi se om jag ska ta vägen nu då. Jag vet inte om du kanske kan stanna till där framme. Ja, ja, men det här går ju galant. Ja, jätteschysst. Vi sparar flera minuter. Ska se om jag får loss det här bältet. Sitta ut i bilen. Hej då. Johan var jättetrevlig. Han var stressad, han skulle till tunnelbanan sa han. Så jag blev också lite stressad och skulle köra iväg med bilen snabbt. Så att, det som juryn har tjatat mycket om, säkerhet, det kanske inte jag tänkte på första hand. Tänkte på snabbt komma iväg, men jag tyckte det gick ganska bra ändå. Jag såg ju att hon blinkade ut och att det blev en mjuk start och så att hon svängde upp och blinkade in till kanten där. Det såg jag ju. Så att det såg bra ut. Det var skönt att slippa mammas tjat. Kan du hoppa ut fort fort? Jag har skitbrott och jag behöver skjuts. Fort. Nej, skit på det. Tjena Björn. Tjena. Hur mår du? Nej, jag är skitbra. Hej. Hej, Sverker. Du, vänta nu för att få säkerhetsbältet. Jag har bråttom, jag ska till tunnelbanan. Jag är åkrädd, kör sakta. Och glöm inte blinkers. Jaha, det var ju trevligt att träffa dig här. Ja, det var kul att träffa dig. Jag fann mig ganska snabbt i situationen och gick därifrån. Men det var ju roligt att se Björn för han... Han vet ju som sagt inte alls vem den där Sverker Olsson är så här. Han undrar, vad är han är? Tror att det kom någon från gatan och bara gick rakt in och jag gick rakt ut. Glöm inte blinkers när du kör ut från vägen. Det känns härligt ska jag säga. Har du kört mycket? Nej, så mycket. Jag tyckte du är jätteduktig. Jag är inte ens rädd. Jag brukar vara rädd när jag åker. Ja, vi kan vara så farliga personer. Vad kör med dig? Då stannar du bakom den bilen bara. Det är alltid lättast att köra med som man typ inte känner, tror jag. Att,
Det är inte så att man ofta lyssnar på samma sätt på sina föräldrar än vad man gör med främlingar, förstår man. Där bakom den. Bakom den här blå bilen. Volvon? Ja, Volvo, precis. Den är grön. Förlåt, den är grön. Ja. Så. Riktigt trevligt. Tack ska du ha. Har allting nu? Vi ses, jag har allt. Ja, skit bra. Ja, ses. Hej. Jag tror inte jag vinner idag. På grund av att jag glömde blinkers. Och sen du vet att... Kom ihåg det, han bromsar. Vet du vad man gör när man ska iväg från en gata? Ja, man ska sätta på blinkers. Men det kan inte vi göra nu, för vi vet inte. Döda vinkeln, heter det så? Ja. Nej, värsta. Vet du vem som är bakom oss? Efterlyst! Lä! Jag var skiträdd. Alla blir inte rädda, han ska ta fast dig. Nej, men hejsan. Lä! Vad gör han här? Jag har inte gjort någonting, jag lovar. När Nor ser efterlyst bakom oss, jag fan snackar om. Du sjuk huvud. Jag har inte snott den här bilen. Alltså, den ser snodd ut faktiskt. Ja. Ha? Kan inte du köra mig till tunnelbanan då? Jo. Ja, den ligger här borta. Är det så? Rakt fram. Ja. Nej, runt hörnet tror jag. Runt hörnet ska du. Okej, ska jag göra det? Ja. Oh my god! Bra. Sen? Växel. Okej. Och sen? Handbromsen. Lite dragläge också va? Ja. Och så vinkar precis. Backspegeln. Och så döda vinkeln också. Titta bakåt. Sådär. Ja. Då kör vi. Bra! Och så växla förkurva. Blinka. Ja. Växla. Wow. Han bara, innan du svänger och åker upp för backen, växla till två. Men jag gjorde inte det. Jag blev så nervös och han satt bredvid mig. Jag bara, fan det här sa efterlyst liksom. Ska jag växla lite snabbare där? Okay. Så jag kunde köra igenom tvåan på kurvan. Men det gick jättebra. Ja. Det gick jättebra. Nu kan du växla till. Så där, bra. Kolla. Så stannar du där borta. Vid vägkanten där. Lite sväng runt förresten, så stannar vi här. Runt och runt, då får man inte. Sådär, kolla. Bra. Det gick jättebra. Hej då. Hej då. Shit! Dylan, vet du vem jag övningskörde med nyss? Hasse Aron från Efterlyst, du vet. Han är typ polis, fan. Man vågar inte göra någonting, typ. Men nu, där kan jag driva, jag kan... Skoja lite, men jag var helt tyst. Jag lyssnade bara på honom. Alltså det gick bättre än vad jag trodde. Jag tror han skulle bara bli helt nervös av vad Hasse Aro vid sig. Så att han skulle glömma bort hur man kör en bil. När jag gör det, då tänkte jag mest på blinkers och allt det där. Jag tror det kommer gå bra för jag kollade allt, exakt allt. Hur resonerar ni nu när ni ska plocka ut ett lag som kommer få veckans stoft, Jonas? Vi tittar bland annat på stresståligheten hos eleverna. Och två av eleverna var väldigt lugna. En tredje kanske inte fullt så lugn. Sen tittar vi också på ifall de har hanterat bilen och trafiken runt omkring på ett schysst sätt. Och ingen har fått motorstopp. De har tagit sig runt den här svängen på ett okej sätt, alla tre. Men det är ett lag. En elev som har gjort en väldigt bra igångsättning. En helt okej regelrätt start från vägkant med uppsikt och tecken. Gör du ens motivering, tack. Ja, vi har denna vecka tittat på hur ni elever klarade den stress som blev i detta oväntade moment. Vi har också tittat på hur ni startade från vägkant och hur ni skötte att svänga i en korsning med övergångsställe. Och jag kommer ge er feedback i den ordning ni körde. Sara, du bibehöll ditt lugn väldigt fint fastän det kom någonting väldigt konstigt och plötsligt oväntat. Däremot när du skulle sätta igång så glömde du startrutinen helt. Du varken tittade eller blinkade utan bara körde iväg. Björn, jag tycker du behöll ditt lugn i bilen. Din uppsikt vid start var lika med noll. Blinkersgivningen,
var inte bra heller. Du blinkade åt fel håll. Allan, du blev till dig i trasorna ordentligt idag över din nya handledare, eller hur? Men trots detta så gjorde du en fantastiskt bra start. Riktigt bra riskmedvetet med god uppsikt även i döda vinkeln och med blinkers. Grattis Allan. Yes! Det kändes jättebra för de sa att de inte hade blinkers, de startade inte som de skulle, de glömde växeln, handbroms och allting där vinkeln. Och jag gjorde allt det där gjorde jag. Om vi inte hade vunnit idag så är det helt kört för oss. Idag har vi lärt oss att det finns många fördelar med att köra med en ny instruktör då och då. För förr eller senare så sitter det någon annan i passagerarsätet. Var ska du fokusera blicken någonstans? Mot Korsåsken. Kolla, fokusera blicken. Var ska du fokusera blicken? Korsönska. Bra. Jag försöker inte vara tuff. Ska vi börja nu igen, eller? Nej! Och äntligen så får man bränna på järnet! Kanske inte ser så vast ut. Gubbkörning. Det var som om djävulen får i mig. Ja, jag är imponerad. Det var ju smart. Hur gick vänsterbromsen tycker du? Ja. Du är mycket nöjd med den. Jo, jag såg att du höll på den, men... Nej, jag vet inte om jag tryckte någon gång. Jag tror inte du tryckte någon gång på bromsen, va? Nej. Och här, jag flög ju här. Ja, här höll du ju riktigt bra jag faktiskt. Jag tyckte det. Ja, det tyckte jag med. Min träning till VM-rallyt 2007 fortsätter. Ni ser oss nästa vecka igen. Sebastian Loeb.